Jimmie Åkesson har nu störst förtroende bland folket av alla partiledare. Detta medan Stefan Löfven sjunker som en sten. Ännu lägre än sossarnas historiskt låga förtroendemätning efter valet 2014. Men vad beror detta på egentligen? Det här är väldigt goda nyheter för mig, så jag kommer inte låtsas att jag inte är glad. Två saker främst. Vi har ju Löfvens intervju i Agenda som var så sprängkass att till och med Aftonbladet roastade honom. Det är ju partiets egna tidning! Oberoende såklart. Den andra saken som gjorde att Steffe plötsligt sjönk som en sten är hans barnsliga blöjreaktion till ett politiskt samarbete mellan SD och Moderaterna, som varit otroligt plågsamt långdraget i sin självklarhet. Men först tänkte jag att vi kunde titta ordentligt på det där katastrofklippet som alla pratat om. Hade vi haft samma situation även om vi inte hade haft den stora flyktinginvandring som vi har haft de senaste decennierna? Om de ekonomiska klyftorna och de sociala orättvisorna hade varit detsamma, svar ja. Okej. Självaste SVT kan inte ens förneka att 58% av våldtäkter är importerade. Så hur svår är din PK-psykos när du lyckas vara mer PK än självaste PK Public Service? En stor flyktinginvandring, och många menar att gängbrottsligheten idag beror på det. Organiserade brottslighet, den beror på segregation. Men hänger det inte ihop med den stora invandringen? Då kan det faktiskt hända exakt vem som helst. Kopplar du ihop invandringen med segregationen? Nej, segregationen beror på att för låg sysselsättning, för hög arbetslöshet i de här områdena. Det här bevisar verkligen att sossarna är en politisk sekt och inte ett seriöst parti. Och vad alla sekter har gemensamt är att de lever i sin egen lilla bubbla utanför den fientliga omvärlden, som i det här fallet definieras som rasister och nazister. Det är därför polisen får mer resurser, får bättre verktyg, både att kunna läsa krypterad trafik, göra det lättare att sätta upp kameror där man anser att det behövs vara kameror. Gud, vilken bra idé! Låt oss övervaka vanliga, skötsamma medborgare för att sossarnas mest hängiva väljare ute i förorterna inte kan hålla picken i schack. Låt era ogenomtänkta politiska beslut sluta med ännu mer dåliga konsekvenser för helt vanliga människor. Är det en bra sammanfattning av sossemoralen där? Undersökningar visar att Sverige ligger i Europatoppen när det gäller dödsskjutningar av unga människor. Vad beror det på? Vi hade ett annat dödligt våld i Sverige för som då har minskat. Medan andra länder hade den här typen av problem, och vi såg nog inte det riktigt komma att också Sverige skulle kunna få den utvecklingen. Ja, det var ju Sverigebilden som alla svenska medborgare gick med på och såg till att upprätthålla. Det är den här perioden som de här utanförskapsområdena har växt fram de senaste decennierna. Större delen av den tiden har Socialdemokraterna styrt Sverige. Vad borde ni ha gjort annorlunda? Ja, sanningen är ju det att det här styrs av både borgerliga och socialdemokratiska. Det är en bra poäng. Återigen, Sverigebilden som alla gick med på. Reinfeldt, Batra och Milhouse Kristersson formar den väldigt länge de också. Det var faktiskt högern som tog strid för öppna gränser i Sverige på 90-talet. Runt samma tid som Socialdemokraterna kämpade för att hålla gränserna stängda. Det var runt denna tid som jag kom till Sverige som flykting faktiskt, 93. En tid då Sverige fortfarande tog emot riktiga flyktingar. Markant skillnad från idag, där många är ekonomiska migranter eller åldersbedragande afghaner med Naruto-frisyrer. Hur skulle ni ha gjort för att öka sysselsättningen och minska arbetslösheten i de här områdena? Det vi gör, sen jag tillträdde som statsminister så är det drygt 300 000 människor fler som går till arbete. Ja, fast i relation till hur många? Alltså hur många har ni tagit in totalt relativt till antalet som är, du vet... Läs rubrikerna. Utanförskapet och gängbrottsligheten är ju numera etnifierad. Men hänger det inte ihop med den stora invandringen? Då kan det faktiskt hända exakt vem som helst. Människor in i arbete så att ungdomarna ser att de vuxna, de går till jobbet. De är inte lediga. Barnen och ungdomarna ska vara i skolan där de ska vara och drömma om att bli polis eller lärare eller undersköterska eller industriarbetare. Under tiden som fler har fått jobb har fler också blivit våldtagna, skjutna och bombade. Så allt kanske inte handlar om jobb. Majoriteten av människorna i förorterna är inte kriminella, trots att de befinner sig i exakt samma socioekonomiska utsatthet som gängen. Testa att börja utvisa dem som skapar problemen istället för att behålla 80% av dömda förövare. Då kanske vi kommer se
en stor skillnad. Till invandrarnas fördel främst av allt, då det är de som tvingas bo i de här områdena och det är deras goda rykte ni spelar med när ni vägrar att göra skillnad på de bra och de dåliga på det här sättet. Med vänliga hälsningar, en invandrare. In på gymnasiet och kan komma ut i yrkeslivet istället för att välja brottets bana. Därför har läsa, skriva, räkna garantin redan i årskurs 1. Ha människor in i arbete så att ungdomarna ser att de vuxna, de går till jobbet. De är inte lediga. Brist på arbete, de blir där arbete eller skolorna inte fungerar tillräckligt bra. Så blir man en barbar? Brottets bana. Det är märkligt hur de flesta arbetslösa, vare sig det är invandrare eller svenskar, inte blir kriminella. De kanske blir miserabla, uppenbarligen. Men de blir inte kriminella. För det räcker inte med motgångar i livet för att kasta bort moralen helt och hållet. Så det där med socioekonomiska faktorer kanske är rent skitsnack. Och här kan vi se hur någon, till och med så högt uppsatt som ett lands statsminister, kan bli helt vänsterbliven av sånt skitsnack. Men det beror ju på just arbete. Vi ska ha människor in i arbete så att ungdomarna ser att de vuxna, de går till jobbet. Arbete, de är inte lediga. Det här är egentligen inget konstigt för en socialist. Allt som Löfven säger i den här intervjun är punkt och pricka efter ideologin och vänsterns syn på sociala orättvisor. De tror verkligen på att arbete kommer machtfrei. Men äkta klassförakt är när du tror att fattigdom automatiskt kommer göra någon till en sämre människa. För det visar bara hur mycket du projicerar dina egna tendenser till girighet. Men hänger det inte ihop med den stora invandringen? Då kan det faktiskt hända exakt vem som helst. Det beror inte på var jag är född, på förutsättningarna. Så det viktigaste vi gör här det är att minska skillnaderna i vårt samhälle. Okej, typisk socialistfilosofi. Grejen är, även om du hade haft rätt, hur kommer det sig att Sverige haft det största avgrundsraset inom social rättvisa inom hela Europa under hela den här tiden som ni har fått styra? En ny rapport från EU visar att ända sedan 2009 har Sverige haft den största försämringen av välfärd och integration av 41 jämförda OECD-länder. Citat: den senaste utvecklingen utmanar landets historiska position som ledare i att tillhandahålla välfärd. Sverigebilden. Alltså. Kopplar du ihop invandringen med segregationen? Nej, som jag säger, segregationen beror på att det är för låg sysselsättning, för hög arbetslöshet. Okej. Så det beror inte på att svenskar och invandrare bor i helt annorlunda områden. Det beror inte på att det bara krävs 4% icke-europeiska invandrare att flytta in i ett område innan svenskar flyttar ut. Och att svenskar troligtvis har högst privatlån i världen just för att de väljer att bosätta sig utanför förorterna och utanför mångkulturen. Det handlar alltså inte om att alla politiker och journalister som förespråkar mångkulturen gör precis som de flesta medelklass-svenskar och bosätter sig utanför mångkulturen. Det kan inte vara det som är nyckeln till segregationen. Det är bara en oskyldig tanke från en invandrare här. Vi har haft samma situation även om vi inte hade haft den stora flyktinginvandring som vi har haft de senaste decennierna. Om de ekonomiska klyftorna var detsamma. Svar ja, det är min bestämda uppfattning. Självklart är det inte på det här sättet, Steffe. Det är därför detta anses vara ny brottslighet som förändrar Sverigebilden. För att tjackpundarna Bo och Lasse kommer inte försöka kasta handgranater i käften på varandra. Reaktionerna på den här intervjun har varit starka och många. Och här kan vi läsa, citat: källor som Aftonbladet talar med menar att Stefan Löfven för första gången sedan han tillträdde 2012 har börjat ifrågasättas internt. Slutstort. Okej, så jag tror vi lokaliserat en stor del av förklaringen till fiaskot här. Om ert parti är så förbannat inkompetent att Stefan Löfven någonsin kunde framstå som intelligent till att börja med, då kanske det förklarar en del. Omdefiniera er uppfattning av kompetens, möjligtvis genom att inte vara socialister. Det hade kanske kunnat hjälpa er en del. Byt ut makthungern mot att lyssna på bra poänger som är grundade på fakta. Oavsett vem de kommer ifrån. Och skaffa riktiga jobb. Skaffa ett riktigt jobb istället för att leva som politiker. Vilket gör att du utvecklar makthunger som bara ren överlevnadsmekanism. Men istället ser vi ett sossemönster här. Precis innan katastrofintervjun med Agenda kallar han moderaterna nazister.
för att de äntligen samarbetar lite med SD. Men med tanke på att Socialdemokraterna snodde SDs invandringspolitik punkt för punkt, kanske de borde börja kalla sig själva för nazister istället. Det hade åtminstone varit ärligt, inte minst mot historien. Det var tack vare Socialdemokraterna som förintelsen förlängdes med flera månader. För vilka tror ni var det sålde järnmalm till nazisterna och gjorde detta möjligt? Ni inom Socialdemokraterna har gjort mer för att legitimera riktiga nazister än vad SD någonsin har gjort. Det enda man behöver göra för att totalt tappa förtroendet för er är bara att googla. Det är inte konstigt att Åkesson har mer förtroende än både Kristersson och Löfven. För att förtroende är något som byggs upp över tid. Och oavsett vad du tycker om Jimmie Åkesson kan ingen rationell människa förneka att han har haft rätt gång på gång, tid efter tid. Medan alla andra partiledare har förnekat verkligheten som vanliga svenskar lever i. Är det då verkligen konstigt att SD kommer vinna nästa val? Socialdemokraterna trodde det räckte med att stjäla SDs invandringspolitik som vallöfte och sen att ingen skulle märka när de bara fortsätter att öka invandringen. Men till och med invandrare är trötta på den vänsterliberala invandringspolitiken och det har vi varit länge. För det gynnar inte oss när ni sossar bara ser oss som husdjur istället för svenska medborgare som vill kunna vara lika trygga som vad ni själva är i era bostadsområden. Invandrare gynnas inte av att ni vägrar utvisa sådana som förstör ryktet för alla oss som är skötsamma och håller förorterna i skräck. För vi är svenskar och vi vill bli behandlade som svenskar. Inte som husdjur åt dryga champagnesocialister. Citat. Kritiker har klagat på att Löfven inte ville dra några som helst paralleller till migrationen. Okej, så precis som vanligt då alltså. Det här definierar bara den regelrätta vänsterblivenheten som har varit svensk norm de senaste 10+ åren. Man kan ju undra varför någon reagerar lite extra först nu. Hade det kunnat vara för att man helt plötsligt måste umgås med de här flyktingarna möjligtvis? Återigen, vi har inte varit riktigt förberedda på att det också skulle kunna drabba oss. Kanske vi inte riktigt såg det komma. Nej, fast å andra sidan så gäller ju faktiskt det här för hela 87% av Sveriges befolkning också. Som var precis lika äckligt naiva och dumma i huvudet när de visade förtroende för den här statsministern och röstade in den här progressiva mångfaldspolitiken till att börja med. År efter år, riksdagsval efter riksdagsval, trots att ni själva saknade erfarenheter av mångkulturen. Det är dock ganska roligt att se svenskar urarta till sina hedniska rötter och förvandla Stefan Löfven till någon slags syndabocksritual för att rensa kollektivet från deras synder. Men min sadistiska högererektion åt sidan så måste jag faktiskt påpeka som en samhällstjänare att ni lär er ingenting på det här beteendet. Löfvens intervju var inte något värre än någon annan intervju han har haft de senaste åren och ni valde honom ändå till statsminister. Fundera på det en stund. För det är sjukt vad svenskar låter sig själva imponeras av. Men inte lika sjukt hur snabbt de är villiga att förkasta det och låtsas att det aldrig fanns i deras egna mönster till att börja med. Om du vill hjälpa mig att spräcka den här fåraktiga åsiktskorridoren, dela gärna den här videon och överväg lite uppmuntran genom Swish också. För det är ytterst smärtsamt, den här fåraktiga dumheten ni utsätter mig för. God jul kompis!